Polisen har uppdaterat sin lista över mångkulturella områden... Utsatta områden, heter det. Polisen har uppdaterat sin lista över utsatta områden. Och till min förvåning eller inte, så var det en hel del städer. Det är... ja men Man kan göra det nästan lite som en quiz. Hur, hur nära ligger de här städerna dig? Uh, lite galghumor. Men det finns ju lite olika områden här. Det finns riskområden, det finns utsatta områden och sen så finns det särskilt utsatta områden vilket på något sätt är ett område som är mer utsatt än det redan utsatta området. Och Som ni ser så är det ju ungefär ett 60-tal uh, städer här runt om i vårt lilla avlånga land. Och Det är svårt att hålla koll på det här när man kör igenom landet. Det är svårt att hålla koll på alla områden så jag tänkte att jag skulle uppdatera er med en lite lättare karta att ha i åtanke. Så, vad är Bäckens utsatta område? Jo, tada! Lite lättare att hålla koll på, eller hur? För att som det ser ut idag så kan man ju absolut numrera upp 60 platser eller så kan man säga som det är. Sverige är ett utsatt område. Ni vet, det skjuts ju lite här, lite där. Här blir poliser ihjälskjutna. Vi har lite sprängningar här, vi har lite bilbränder där. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Man ska inte riktigt skratta åt det, men det är tyvärr så det ser ut. Och... Ja, och nej, vänta lite! Oj! Nu glömde jag faktiskt bort. Ursäkta mig mina vänner, jag glömde faktiskt bort en sak. Det finns faktiskt en plats i Sverige som inte är ett utsatt område. Kan ni gissa? Det ligger ungefär här. Hmm, vad kan det här vara för område? En liten, liten letråd. Platsen är väldigt homogen, finns knappt någon mångkultur där. Vi har väldigt många personer som sitter på sina höga hästar och berättar för oss svenskar hur vi ska tycka och tänka och dikterar för oss hur vi ska förhålla oss till då verkligheten runt om i Sverige. Hmm. Kan det vara så att våra kärna, kära journalister flockas på just Södermalm? Södermalm är inte ett utsatt område. Jag sa faktiskt fel. Hela Sverige, men inte riktigt Södermalm. Och där sitter våra kända kändisar, våra journalister och de berättar för oss hur vi ska förhålla oss till den verklighet som råder i vårt land. Och vår lilla stjärna Henrik Arnstad, stjärnan på Södermalm som åker på sin eldrivna skateboard som faktiskt inte blivit stulen för att han bor på Södermalm. Han bor också där och är känd för att berätta för oss vad som är fel och vad som är rätt och hur vi ska tänka och allt det där. Så där har ni mina vänner. Här har vi min lista över utsatta områden i Sverige hela Sverige. Berätta gärna om du bor i ett utsatt område. <laughs>